dala gärna, jag vill. Så, nu filmar vi. Det här är lite kul också för kameran. Yeah.
kul. Den här modellen kommer vi börja sälja på en bil i stan, så vi har ju tagit fram den. Och alla platser faller. Katapult och grepp och kasta och sådana grejer. Det här finns inte. Nej, det här är en prototypare. Det här är CNC fräs. Den är i Kina. Dagens extra. Vad är det som går på lottningen då? Fattar man loss dem jävlar? Är det bara riva? Ja, det har något. Där har man. Tackar, tackar. Nej, det är riktigt kul faktiskt att flyga med ändå. Det är lite ny dimension på det. Då slutar en GoPro framme.